Inför hösten i Elitettan så förstärker BP med en hemvändare, och vi får säga välkommen hem, Emma Lund. Tack så jättemycket. Berätta, varför blev det BP nu när du vänder hem till Stockholm? Jag har haft många och långa diskussioner med Staffan rätt länge, och sen så BP som min moderförening, även om jag har spelat i andra klubbar som yngre, men första klubben som jag spelar seniorfotboll i. Och det är magkänsla och det följer sig naturligt. Ja, du står på 49 spelade seniormatcher i serie och kval, och du har 29 mål, och kan göra dem där till heltal, eller på sig, men till hela tiotal, så är du igång sen med matcher och mål. Och vad hoppas du bidra med i den rödsvarta tröjan den här säsongen? Jag hoppas kunna bidra med offensivt fotboll. Det är det som är mina styrkor. Skapa målchanser för andra och för mig själv. Det är det jag hoppas på. Det är många års erfarenhet av allsvenskan. Du har varit i utlandet både i Norge och i England. Vad tar du med dig för rutin in i den här truppen? Vad för rutin? Det vet jag inte. Men jag har ju mycket rutin från både landslagsspel och allt annat. Så jag hoppas på att jag kan ta med mig saker både på planen och utanför, såklart. Ja. Det är inte ett helt nytt lag. Du har spelat med några i truppen i AIK tidigare, både Eldina Amic och Daniela Novakovic. Mötte du med stora kramar här när du kom till träningsanläggningen innan träningen. Det känns som att du ändå kommer kunna komma in i gruppen ganska snabbt. Mm. Ja, men det är alltid jätteskönt att känna några stycken innan man kommer till en ny klubb och så att det känns bara bra. Men vi säger återigen, välkommen hem. Tack så jättemycket.